Knife. Knife, please, knife. Okej, okay, börjar med Star Trek Eagle, eller så Eagle. Om inte jag får den tycker jag behöver behålla alltså. Kunde du mycket lite? Låt som du fem gånger högre. Vänta, låt som du är pullet fem gånger högre än dig. Det är kanske för att jag snackar lågt alltså. För att jag är trött i huvudet, brorsan. Jag brukar snacka högre när jag spelar. Men just nu snackar jag ganska lågt. Jag tog den närmare micken i alla fall. Eller närmare munnen. Alltså, famous gin. Dra helvete, jag vill inte ha den här. Åh, vilken prutt. Vad är den? Factory New också. Åh, jävla vilken mörk. Kan det vara bra, trade up. Är det kniv, maestro? Tror du på mig? Åh, en rosa! Tror du på kniven eller brorsan? Ja, om du öppnar 4 av 4. Ja, den åker förbi en AVP och landar på en jävla MP7 alltså. Låt oss från nu, okej. Okay. Nice, man! Nice, nice, nice. Okej, okay, let's see vad fan det är som sker nu. Bara en massa kuktigels alltså. Alltså, jag har så ont i mitt huvud. Det känns som jag har en hackspett in i min hjärna. Hörru, kör 10-10, Danne. Vänta. Alltså, jag åker förbi en stat tracker, Lil. Jag hamnar på en Mag 7. Vad sa du? 10-10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Yes. Det kommer vara skit, alltså. Tjena! Läget! Pogchamp! Ja, men det är du igen, alltså. Nu har vi AVPM. Ja, jag fick en AWP i alla fall. Helt ok. Nej, Star Trek eller? Nej. Åh, fick en famous gin eller? Kom igen. Jajamän. Kanske vi kan köra trade på en fortsätt såhär, en factor new. Kör en 3-4. Jajamän. 3-4. 3-4. 3-4. Och sapp, ravioli och sapp, man. Okej, kom igen. Bring me the good stuff alltså. Bring me the good stuff. Ingen jävla skit alltså. Lyckad fredag för mig, hur är läget? Ja, ah, jag är full och ont i huvudet, man. Själv. Kom igen, baby. 3-4 var skit förresten. Det var bajs. Kom igen nu, kasta en kniv. Ja, men vad fan. Hej, seriöst alltså, såna här nycklar, det är för överdrivet dyra. Seriöst, att öppna en låda, sitta och betala 20 spänn och det kommer inte ens kniv. Visst, Danne? Ja, det är sant. Det är starkt, alltså, det är lite för överdrivet mycket med deras priser, alltså. Då, fan, vi bor inte i Hawaii eller något. Vi bor fan i lilla Stockholm. Det är sant, man betalar mycket pengar. Det är 25 spänn för varje jävla låda man öppnat. Förstår du, det är mycket. Vad sa du? Vem är det som bannar? Nightbot, det är jag som, jag som bannar för fulla mögar. Oh. Det där kan jag använda för fan. What's up, person? How you doing, man? Fan, solen gick ner nu, så nu är den uppe igen. Det här är den inte uppe i alla fall. Hos mig. Eller? Båda bor i Stockholm. Nej, jag bor i... Det är mörkt alltså. Jag vet inte, du kanske tänt lampan eller någonting, brorsan. Nej, jag är ute och sträcker ut huvudet och röker. Ah. Ja, det är mörkt här. Ja, ah, snyggt och patty. All right, give me the knife alltså. Massa jävla skit hela tiden. 500 spänn i sjön. Jag hade lika gärna kunnat lagt det på en thai-massage eller någonting med happy ending. Kan du någon bra ställe? Thai-massage? Ingen jävla transa, kom igen nu.
Fan, vet du hur många vänner som har hamnat på en transa? De bara, kom, 300 spänn, time och show up, ending. Alltså, första gången jag går in, jag ser en transa, alltså rakt av, jag sprang ut. Alltså, gick inte ut, jag sprang ut. På riktigt, alltså. Jag kan skratta så ska jag skratta. Tjena, läget! Ja, jag glömde ändra tillbaks. Åh, herregud. Jag har bara fått blåa grejer. Det är blått överallt alltså. Det är fucking blue screens nu typ. Sista kniven då. Sista knife. Ja, läget! Nej, det är PT50 alltså. Det är så jävla mycket runk alltså.